alla, vi ska göra en pepparkakschallenge. Vi ska in så många pepparkakor i munnen och kunna säga hej. Okej. Okay. Välkomna till min kanal. Ja, din kanal heter L22. L22. Nu ska vi få in första scenen. Hej. Jag smakar fyr. Okej. Nästa. Hej. Hej. Ja, du får väl kallas mästaren av kärleken. Ja, du kan spotta ut nu.